Högmora Ringväg i Huddinge torsdagen den 24 augusti år 2017. Och här håller de på att lyfta högra sidan av huskroppen på plats med lyftkran. Här är en annan del som står på gatan här. Klockan är strax 07.30. Fortsättning följer när de lyfter på resten av huskroppen. Klart slut för den gången.